Morden utfördes som en del i den blodiga konflikten mellan Foxtrot-nätverket och Dahlen-nätverket. Skyttarna tros inte själva vara delaktiga i konflikten utan är frilansare som har tagit på sig ett beställningsjobb. I bevisningen finns en chattkonversation där det kriminella nätverket eller gänget FLG, filterlösa grabbar från Järva, tar på sig att utföra kontraktsmord. Enligt en äldre konversation har FLG skjutit ihjäl 3 personer på några veckor. Den 20 januari 2023 avlossades skott mot ett sällskap av vänner som befann sig utanför en kebabrestaurang i Huvudsta i Solna i Stockholm. Polisens teori var att det rörde sig om en felskjutning då mannen som träffades av skotten inte var kriminell och han var inte måltavlan. Det fanns en annan person i närheten som var den tilltänkta måltavlan. En rappare signad till ett skivbolag som tros kontrolleras av Dahlen-nätverket. Rapparen har även begått våldsdåd mot Foxtrot-nätverket i början av januari 2023. 2 män, en 30-åring och en 25-åring som sägs tillhöra FLG, åtalas för mordet på den 39-åriga mannen Kostas. Utöver dem åtalas ytterligare 3 män. En 26-årig man åtalas för medhjälp till mord och en 27-årig och 22-åring åtalas för grovt vapenbrott och grovt skyddande av brottsling. Skjutningen i Huvudsta kopplas även till dödsskjutningen i Skogås den 28 januari, alltså 8 dagar efter Huvudsta-mordet, då en 15-årig pojke sköts till döds. Det mordet var också beställt av Foxtrot-nätverket. Ett av de 2 vapen som användes i Huvudsta är samma vapen som har använts av den 15-åriga pojken i Skogås när han sköt ihjäl en annan 15-åring. En viktig del i bevisningen har bland annat varit telefoner som har tagits i beslag. I den har utredarna kunnat läsa chattar hur gärningen noggrant planerats. Enligt utredningen handlar det om att gärningsmännen har tagit sig an ett kontraktsmord. 26-åringen Alfred Wennberg, som åtalades för medhjälp till mord, har tidigare förekommit i flera utredningar som rör Foxtrot-nätverket. Alfred har agerat bland annat som den kurdiska rävens Radha Majids bombmakare. Sedan sommaren 2023 har Alfred dömts till fängelse 4 gånger, bland annat för grovt vapenbrott, grovt narkotikabrott, allmänfarlig ödeläggelse och brott mot lagen om brandfarliga och explosiva varor. I mordet i Huvudsta har Alfred bland annat varit den som varit med och planerat mordet. Han ska bland annat ha försett gärningsmännen med en flyktbil att använda efter mordet samt hjälpt till att bränna den efteråt. De 2 männen som åtalades för att vara skyttarna för mordet i Huvudsta kopplas till det kriminella nätverket FLG, filterlösa grabbar, enligt åtalet. 20 januari 2023, vid klockan 21:58 på fredagskvällen kom det larm om skottlossning vid Storgatan i Solna. När polisen anlände till platsen anträffades en skottskadad man på gatan utanför en uteservering i Huvudsta centrum. Mannen är skjuten i huvudet och avlider av sina skador. Enligt utredningen strax innan kommer en bil med gärningsmännen i och körde upp vid en vändplats nära Huvudsta centrum. Därifrån avfyrades skott från 2 olika vapen som stod utanför en kebabrestaurang vid ett torg. Hylsornas antal, placering och utseende, riktning på hålen i parkeringsräcket och räcket till uteserveringen, kul- och manteldelarna på parkeringen, kulan i målsägarens huvud tillsammans med resultat från NFC ger stark stöd för att gärningsmännen har skjutit 6 skott med 2 vapen från området mellan planteringarna i riktning mot uteserveringen och vändplanen. En av kulorna har slagit i något och rikoscherat och därefter träffat målsägaren i bakhuvudet som har fallit till marken på den plats han vårdades och sen avlider av sina skador. Offret har en skottskada genom huvudet med en ingångsöppning i bakhuvudets nedre del och en skadekanal förlöpande genom skallen. De åtalade är 25 år, åtalad för mord, försök till mord och grovt vapenbrott. 30 år, är åtalad för mord,
och försök till mord. Alfred Wennberg, 26 år, åtalad för medhjälp till mord. Åtalad för grovt vapenbrott och grovt skyddande av brottsling. Åtalad för grovt vapenbrott och grovt skyddande av brottsling.